Västerbottningar, vänsterpartister och goda vänner. Jag skulle vilja säga ett särskilt välkommen till er från Folkinitiativet som står och samlar namn. Där borta står de. Tack för det arbete som ni gör mot den här kuppartade utförsäljningen av delar av allmännyttan i Umeå. Och jag uppmanar alla er som är boende i Umeå, gå och skriv under deras namnlistor där borta och hjälp gärna till i arbetet. Jag hoppas också att ni har haft en riktigt trevlig sommar. Om ni har varit på fest, någon fin skärgårdsfest någonstans, så hoppas jag att ni har tagit det lite lugnt och att ni har betett er som folk, för det ska man göra. För egen del så har jag varit på tågluff med familjen och sen har jag mest varit i mitt faluröda hus med vita knutar som ligger här utanför stan och njutit av skogen och av havet, av bären och kanske inte njutit lika mycket men tagit hand om veden i alla fall. Men nu är ju semestertiderna slut. Augusti är snart över och jag tycker att det känns i luften på morgnarna och på kvällarna att snart är hösten här. Och för många så innebär ju hösten också att man börjar en sorts nytt liv. Hit till universitetsstaden Umeå så flyttar nu folk från hela Sverige för att börja studera på universitetet. Om några av er är här så önskar jag er välkomna hit till Umeå och Västerbotten. Det är många som flyttar hemifrån från första gången och ska börja ett liv på egen hand med allt vad det innebär. Jag minns själv ganska klart när jag flyttade hemifrån till en andrahandslägenhet på Gruvvägen 20 i Kiruna som var min första egna bostad, bra länge sedan nu. Andra har studerat färdigt, de är på väg härifrån. De ska börja jobba någon annanstans i landet. Kanske flyttar de ihop med någon, kanske funderar de på att bilda familj tillsammans. Runt om i Sverige så hyrs det släpvagnar, man konkar soffor och man släpar banankartonger. Men det gäller ju att ha någonstans att ställa den där soffan och de där banankartongerna. Väldigt många idag sitter fast i en situation där man har ett boende som inte alls passar. Och man väntar och man drömmer om att hitta någonting annat, en egen lägenhet, ett eget hem. Och det är lätt att man känner sig misslyckad när åren går och man inte får en egen stans att bo. När man saknar de rätta kontakterna, när man inte har föräldrarna som kan köpa bostadsrätten åt en. Och jag vet många unga som känner att de liksom inte tillåts riktigt att bli vuxna. Att de har fastnat i det osäkra och i det tillfälliga. Bristen på bostäder, det är ett jätteproblem för den enskilda personen. Men det beror inte alls på den enskilda personen. Det är ett politiskt problem. Bostadsbristen är ett resultat av den politik som har styrt Sverige under lång tid. Då man inte har satsat på att bygga bostäder. Vad satsar de på istället då? Jo, de satsade på de som redan har en bostad. För de har det varit sänkta skatter och generösa ränteavdrag. Politikerna bakom den här politiken, de hade ju sina villor och sina våningar. Och frågan är om de riktigt förstod vad det innebär att inte hitta någonstans att bo. Det är ett svek mot alla de unga som inte har fått ett eget hem. Bristen på bostäder är skapad av politik. Bristen på bostäder kan också lösas med en annan politik. För Vänsterpartiet så har det här varit en av de absolut viktigaste frågorna när vi har förhandlat med regeringen om budgetarna. Även den som inte har fötts med rika föräldrar ska hitta en bra bostad. Det är därför som vi har varit pådrivare för att man ska ge stöd för att bygga lägenheter och koppla stödet till att det ska vara en låg hyra. Och nu finns det stödet. Och mina vänner, nu byggs det bostäder. Första halvåret i år började byggas nästan 40 000 nya lägenheter. Det är 22% fler än samma period 2016. Det byggs också i kommuner som inte hade byggt i annat fall. Och det byggs faktiskt också ganska många hyresrätter med hyror som folk har råd med. Inte av någon slump, inte av någon tillfällighet,
utan eftersom vi har en politik för att göra det. För oss som vill ha en ekonomi för alla, inte bara de rikaste, så har det varit självklart att ta tag i bostadsbristen. Men det finns de som inte riktigt tål det här, märkligt nog. De som vill fortsätta ge miljardstöd till de som redan äger sin bostad, men inte ge någonting för att bygga bort bostadsbristen. För högern så har våra satsningar på bostadsbyggande varit ett rött skynke. Annie Lööf har pekat ut just det här stödet som det första hon vill ta bort ur budgeten. I ett läge när vi har stor bostadsbrist, och särskilt brist på bostäder med rimliga hyror, då vill borgerliga partier sätta stopp för byggandet. Och dessutom så vill de höja hyrorna. De kallar det för marknadshyra. De kanske tycker att det låter lite bättre. Samtidigt som de vill höja hyrorna så vill de faktiskt också sänka människors löner. De borgerliga partierna har lyckats enas om att de vill med lag tvinga fram en anställningsform där du ska arbeta 100% men du ska bara få lön till 70%. Riktar de förslagen sig då mot de som tjänar mer än vad de borde? Är det här specialdesignat för direktörer i storföretag, riskkapitalister och bankchefer så att de får lite mer rimliga löner? Det skulle man ju kunna tro. Självklart inte. Det förstår alla att de borgerliga partierna aldrig skulle sänka lönen för sina vänner i bolagsstyrelserna. Istället vill de sänka lönen för den som är under 23 år och för nyanlända invandrare. Annie Lööf själv, hon tjänar 120 000 kronor i månaden. Svenskt Näringslivs verkställande direktör tjänar 490 000 kronor i månaden. Tillsammans driver de nu på för att sänka lönen för de som har det sämst i Sverige. Och de som vill sänka lönerna, det är partier som gärna talar om för oss andra om hur bra marknaden är om den får sköta allting själv. Och visst är det så att en utvecklad ekonomi, den behöver marknader av olika slag. Men marknaden, den kan vara en bra tjänare, men det är en väldigt dålig herre. Där marknaden styr okontrollerat så växer klyftorna i samhället fram. Där är det penningvärdet, inte människovärdet, som avgör. Vad händer då om man kombinerar marknadshyror och bostadsbrist på det som kallas en fri marknad? Jo, självklart. Kraftigt ökande hyror för de som bor och kraftigt ökade vinster för de som äger fastigheterna. Vad händer när arbetsgivare kan få rabatt på de anställdas lön? Ja, då väljer de naturligtvis det. Då kan man öka vinsterna utan att anställa en enda person till. Så kan arbetare ställas mot arbetare, nyanlända mot de som har bott här längre. Det är så man gör när man pressar tillbaks människors levnadsvillkor. Det är just för att undvika det som vi har fackföreningar och förhandlade löner. De vill torpedera den svenska modellen där parterna, inklusive fackföreningarna, förhandlar fram lönerna. Förstår de inte att de kommer att pressa ner lönen för de som har minst idag? Jag tror att de förstår det mer än väl. Det är det som är meningen. Det är det som är syftet. Mina vänner, vi har väldigt starka skäl att hålla ihop mot lönesänkarna. För det vi behöver, det är någonting helt annat för att bekämpa arbetslösheten. Vi har allt fler lediga jobb, men de arbetslösa har oftast inte den utbildning som krävs.
Lösningen på det, det är självklart att erbjuda människor en utbildning som gör att de kan få arbete. Det fattas undersköterskor. Det fattas byggjobbare. Det fattas lärare. Det fattas hos poliser. Det är samhällsviktiga jobb som måste utföras. Där vill vi se till att det finns folk, att det finns utbildningar. Och det gör man inte genom att sänka lönerna. Vi behöver storsatsningar på yrkesutbildning och på utbildning som ger arbete. Och vi behöver göra massiva investeringar för att klimatanpassa det här landet för att minska växthusgasutsläppen. Det är så man får ner arbetslösheten. Stefan Löfven brukar sällan missa en chans att tala om hur gärna skulle vilja samarbeta med de borgerliga partierna. Kanske styra ihop med Centerpartiet och Liberalerna. Gång på gång så pekar han åt deras håll när han pratar om vart han vill gå någonstans i politiken. Men har ni lagt märke till att det är väldigt sällan som han talar om vad han ska göra politiskt när han samarbetar med de borgerliga partierna? Han pratar aldrig om politikens innehåll då. Han pratar inte om vad som skulle ske faktiskt om man bytte ut Vänsterpartiet mot Annie Lööf och Jan Björklund. Och dagen när de borgerliga partierna gick ut tillsammans och sa att de ville sänka människors löner. Just den dagen pratade han inte alls om samarbete med de borgerliga partierna. Han inser att de dagarna, då gör han bäst i att ligga lite lågt med att han helst skulle vilja gå höger ut. Och jag förstår. Jag förstår varför han är tyst om det den dagen. Socialdemokraterna tiger om det eftersom det finns så många människor som har fått känna så tydligt i sina liv vad högerpolitiken innebär för dem. Så många som tycker att de har fått nog av det. Så många som faktiskt längtar efter en riktig rödgrön politik, en vänsterpolitik. Under åren då Centern och Liberalerna hade inflytande över svensk politik så satsade de på dem som redan hade det gott ställt. De rikaste fick generösa skattesänkningar. De statliga jobben flyttades från Sveriges olika delar till Stockholm. De som hade råd fick hjälp med skatteavdrag för att ha städhjälp hemma. Det var de grupperna som gynnades. Medan politiken svek andra delar av Sverige. Många förorter, många bruksorter, många glesbygdsområden lämnades efter. Där har man fått se hur andra har dragit ifrån, medan utvecklingen där man själv bor har stått still, eller kanske till och med gått bakåt. Och samtidigt som det är så att Sveriges ekonomi är rekordstark, så finns det områden där många är arbetslösa och där utbildningsnivån är låg. Där är det ofta färre som röstar i valen. Utsattheten för brott kan vara större. Och i tidningar och tv så får de som bor där mest vara med när man rapporterar om kriminalitet och oro eller om det handlar om avfolkning och glesbygdsproblem. Annars är deras liv och vardag ofta osynlig i medias bild av Sverige. Det är människor där som bor som har engagemang och vilja. Men de får gång på gång se hur samhällets resurser satsas någon annanstans. Stora delar av Sverige har i praktiken svikits av politiken. De som bor i storstädernas förorter, i långsamt utarmad glesbygd eller bruksorter där industrin har avskedat, de har mycket mer gemensamt än vad som först syns på ytan. De vet hur det är när vårdcentralen läggs ner samtidigt som nya vårdcentraler poppar upp i rikare områden där människor är friskare. De vet hur det är att se butikerna stänga i centrum. De vet hur det är att sakna poliser när man behöver poliser som bäst. De vet hur det är när skolan inte kan rekrytera behöriga lärare. De vet hur det är att se flashiga inredningsprogram på tv:n och samtidigt se fastighetsägare som missköter fastigheterna som man själv bor i eller som finns runt omkring en. Och i så många områden av Sverige så har unga människor alltifrån de var barn fått höra samma sak.
Det är inte här utbildningen och arbetena finns. Här finns inte framtiden. Från tidig ålder så vänjer man sig. En dag så ska jag flytta härifrån. I budgetförhandlingarna som just nu pågår så driver Vänsterpartiet därför ett förslag om rättvisemiljarder för det svikna Sverige. Vi vill ha en 10-årig satsning, 44 miljarder kronor till just de här områdena som har svikits och som har lämnats efter. De ska gå till sånt som att öka samhällsservicen, rusta upp slitna områden eller att se till att alla ungdomar har sommarjobb. Vi vill att invånarna själva ska vara med och bestämma. Det är de som vet bäst vad de här resurserna ska gå till. Inga områden i Sverige ska lämnas efter. Det är dags för rättvisa, framtid, tro och hopp. Det ska finnas över hela vårt land. Vänsterpartiet är som en motor som ständigt driver på för ökad jämlikhet och rättvisa. De reformer som vi föreslår, de reformer som vi genomför, ja, de gör livet enklare och bättre. Det gör att någon kan köpa den där nya höstjackan som behövs när dagarna blir kyligare. Någon annan har råd att bo i en rimligare bostad. En tredje slipper ligga vaken i slutet på månaden och fundera på hur räkningarna ska betalas. Reformer för jämlikhet, det påverkar inte bara oss som personer och våra personliga liv. Det avgör också vilken sorts samhälle som Sverige är. Ett exempel på det är högskolan. Om bara de ungdomar som själva har högskoleutbildade föräldrar studerar vidare, ja, då cementerar vi samhällsklyftorna. Alla behöver förstås inte studera på högskola, men alla som vill ska kunna studera på högskola. Här är studiemedlet helt centralt. Tack vare studiemedlet så öppnas universiteten, så öppnas högskolorna även för den som inte kan försörjas av sina föräldrar. De öppnas för de som kommer från ett hem där man aldrig haft förväntningen på sig att bli akademiker. Men det spelar roll hur studiemedlet ser ut. När studiemedlet mest består av lån så ger det en hög skuld. Det gör att många från studieovana hem, de drar sig för att plugga vidare. Klassbakgrunden, förväntan, styr så mycket i våra liv. Det är 11 år sedan studiemedlets bidragsdel senast höjdes. Idag kan jag berätta att Vänsterpartiet i förhandlingar med regeringen har fått igenom precis just det. Från och med augusti nästa år så kommer bidragsdelen av studiemedlet att höjas med 300 kronor i månaden. På så vis får man mer i studiemedel och man får det utan att studieskulderna ökar. Studenterna får en rimligare ekonomi. Färre ska tvingas arbeta vid sidan om heltidsstudier. Och fler ska känna, ja, jag vågar studera vidare. Vardagen blir lite bättre för studenterna. Och vi kan få fler studenter från olika bakgrunder. Höjt studiemedel är en form för rättvisa för ett mer öppet samhälle. Mina vänner, vi lever i en tid då det är viktigt att ta ställning. En tid då nazister marscherar och vrålar ut sitt hat på gatorna i våra städer på årsdagen av Kristallnatten. Ska svenska judar verkligen behöva stå ut med det? En tid när skränande vuxna människor skriker åt unga asylsökande på medborgarplatsen att de ska våldtas. En tid när USA har en president som medvetet försöker jämställa nazister med antirasister. Då behövs det tydlighet. Då får vi inte avtrubbas och glömma grundläggande mänsklig anständighet. Då krävs det av dig och det krävs av mig att vi tar ställning.
Men vi ser hur en del partier vacklar. Moderaterna och Kristdemokraterna öppnar för att närma sig Sverigedemokraterna, för att ge Sverigedemokraterna politisk makt. Ett parti som har byggt hela sin existens på att peka ut människor som problem och ställa människor mot varandra. Men det här är inte en tid för vacklande. Inte en tid för otydlighet. Det här är en tid för glasklart försvar av mänskliga rättigheter, asylrätt och allas lika värde. Det är också en tid då det är viktigare än på mycket länge att ingjuta hopp, peka på lösningar, att ha en gemensam tro på framtiden. När hatarna gör allt för att sprida rädsla och osäkerhet, då svarar vi med att visa på en väg till någonting bättre. Vi ställer upp för varann. Vi skapar gemenskap. Vi visar att ett jämlikt samhälle, det är någonting som vi bygger tillsammans. Nu är det ett år kvar till valet. Ibland tror jag att många uppfattar politiken som kortsiktig, grälsjuk, ibland som orimlig. Ja, politiken kan vara rörig. Särskilt under valår så översköljs man av rubriker, löften, utspel, motstridiga påståenden. Men det som kan se ut på ytan som en radda separata saker utan sammanhang, det hänger ihop. Där finns en röd tråd. Högern vill sänka skatten för de som redan har mest. Vi i vänstern vill omfördela till de som har mindre. I debatterna om arbete och arbetsmarknad så föreslår högern sänkta löner. Vi i vänstern vill istället att vanliga löntagare ska kunna få trygga arbeten med bra löner och bra arbetsvillkor. Hela tiden, genom politiken, så är det vi som står upp för jämlikhet och rättvisa, medan de står för ett samhälle som i första hand är till för dem i toppen och som sviker stora delar av Sverige. Socialdemokraterna, ja, de verkar ha tappat sin tråd. De vacklar. Nu säger de att de står någonstans i mitten mellan höger och vänster. När man ser tillbaka på de senaste åren, på det som Vänsterpartiet har fått igenom i budgetförhandlingar, då blir den här röda tråden tydlig. Underhållsstödet för de ensamstående föräldrarna, CSN-lån för de arbetslösa som behöver kunna köra bil för att få ett arbete, kunna ta körkortet, gratis tandvård för unga, nu höjt studiemedel. Allt det här binds samman av den röda tråden för ett samhälle som är bra för alla, inte bara för dem i toppen. Det finns många som pratar om feminism. Och det är bra, och det är viktigt, och det är nödvändigt. Men vi har feminismen med oss. När vi ser till att det blir konkreta reformer och förändringar som steg för steg gör Sverige mer jämställt. Den som röstade på Vänsterpartiet i förra valet, den har fått se att rösten har fått effekt. Vi har genomfört reform på reform för jämlikhet. Reform på reform för rättvisa. Alla som röstade på Vänsterpartiet för att de såg problemen med vinstjakten och vinsterna i välfärden, det är tack vare er som vi mycket snart kommer att lägga ett förslag på riksdagens bord som åtgärdar problemet med vinstjakt i välfärden. Det är helt enkelt så att när vänstern har inflytande så märks skillnaden. Morgondagen kommer att innebära nya frågor som ingen kan förutse, varken frågorna eller svaren. Samhället förändras snabbt, nya lösningar måste utvecklas. Men du kan vara säker på en sak. När Vänsterpartiet är med och tar fram svaren på den nya tidens utmaningar, då kommer den här röda tråden att finnas där.
den röda tråden för jämlikhet, för feminism och för rättvisa. Vi hoppar inte fram och tillbaka mellan olika ståndpunkter beroende på åt vilket håll vinden blåser för tillfället. Sån ängslig anpassning till politikens skiftande väderleksrapporter, det får andra sköta. Vi står för det vi tror på, för vi vet hur viktigt det är. Ett samhälle som håller ihop. Där några inte sviks, där vi ställer upp för varandra. Det är helt enkelt ett bättre samhälle. Det är den typ av samhälle som Sverige ska vara. Och den röda tråden för att komma dit, den heter jämlikhet. Politiken ska inte vara för de få i toppen bara. Politik är till för alla oss. Politik är till för de många. Tack ska ni ha.